진짜 잘해. 한 번씩 복세. 응. 그러잖아. 곰라 en van haar een korte blonde pose voor de rest de jour toen jam fra kamp liksom. Ha? Ja, vi kan nästan testa. Välkom. Nummer 1. Jag vet inte om du är mer boksmart smart än mig eller? Nej så. Det är därför vi måste ha hon bara äta på. Ja. Jag har varför själv insikt då. Så det är väldigt bra. Åh, det är så krisigt. Åh, det är så bra. Åh, det är så bra.